ska vi försöka nå Haninge ansvarige för lantarbete. Ja, hej, hej. Hej. Jag skulle nå Anders Odd. Jag ringer på honom här, varsågod. Det var kopplat till hans mobil, eller? Ja, det är samma telefon. Ja. Mm. Men kan du ge mig hans telefonnummer? Ja, han har 606. Ja. 8641. Okej. Okay. Och det är kopplat till hans mobil, ja? Ja, det är en mobilanknytning. Jag har bara det numret i växeln. Mm. Precis. Och tack så jättemycket. Ha det så bra. Mm, tack. Mm, hej. Ja, lätt att nå de ansvariga. De gömmer sig.